Jag ska göra en lamm tikka masala. Det här är en av mina barns absoluta favoriter. Och det är en yoghurtmarinad till lamm. Jag kommer att använda citronskal, färsk ingefära, vitlök, lite lök och så torra kryddor. Och allt det där blandar ihop i turkisk yoghurt. Den här varianten kan du också köpa i butiken, vanlig sån här kryddblandning, tikka masala kryddblandning, och blanda med yoghurt. Så du börjar med att riva citronskal. Då river vi ner vitlöken. Tar en ganska rejäl bit ingefära. Då river du den också ner i marinaden. En tesked paprikapulver. En tesked ungefär spiskummin, det är inte jättenoga. En tesked malen koriander. En tesked chiliflakes för oss som gillar styrka. Och en tesked salt. Så blandar du alla kryddorna med turkisk yoghurt. En halv burk. Jag använder lammrostbiff till det här. Det är en väldigt bra produkt att grilla. Det är som lagom mycket insprängt fett. Så bara tärna upp den i stora tärningar och ner i marinaden. Och är det så att du vill förbereda så är det här perfekt. För det här kan du bara stoppa in i kylen och ha imorgon. Det är jättebra att förbereda. Det blir bara bättre. Men det är inte alltid man har så mycket tid. Så att det går också bra att slänga direkt på grillen. Och här är det viktigt att du låter de här bitarna ligga tills marinaden liksom har stannat på ena sidan. För annars fastnar det bara i gallret. Så att ha lite is i magen och låt det ligga still en stund. Och till de här goda lammbitarna så kommer jag göra en rajta. Det är typ lika lätt som att göra en tzatziki. Du kör den andra halvan av yoghurtburken. Färsk mynta, viktigt. Doftar fantastiskt. Du bara öser ner dem, det är yoghurten. Salt. Och just i den här tänker jag ha lite blekselleri. Men det är bara för att jag tycker att det är gott och kul. Man kan hoppa över det också. På med lite sallad och rajta på det här. Och bara rulla ihop till en härlig middagsrulle. Tjuff!